Hej, välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi spela Bubbling King. Yes. Vi kör den här. Nu. USA. Ja, vi kör USA. New York. Yes. Hoppas jag får börja. Yes, jag får börja. Kör vi. Då är det jag igen. Då kör vi. Om ni gillar att bobble, om ni gillar att spela bobble, så kan ni kommentera det i kommentarsfältet så jag vet det. Ska vi köra en till? Det blir Hawaii. Ja, så är det. Jag får börja igen, som vanligt. Ja. Ska vi köra en sista gång? Ja.
Tack för att ni har kollat och glöm inte att prenumerera, kommentera och ge mig tumme upp och så missar ni aldrig nästa video. Hej då!